Och vad vill du? Om du är kvar. Hur fan blir man av med henne? Hon är som en sån här bajskorv som aldrig spolas ner. Ni vet att som man ligger och flyter och man bara känner så här. Men vad ska jag göra för att du ska gå? Kajsa, vad är det jag ska göra för att du ska gå? Jag kommer aldrig gå, Klara. Och det skrämmer mig så mycket, så mycket. Åh herregud, jag ska fortsätta med tvätten innan jag förklarar den här övernattningen. Vart ska du? Får man gå på toa i det här hemmet? Jag håller på att tvätta här. Ja, men då väntar jag en timme då. Jättegärna faktiskt. Nej men okej, gå då. Lite snabbt. Okej. Smiter du förbi. Hej då. Hej. Du var planerad att sova över. Men du däremot. Jag hittade en perfekt plats här faktiskt. Ja, men det är det du alltid gör, va? Du hittar alltid en perfekt plats att stanna på. Vad är det som gjort för mig? Men du däremot, Pluttis, börjar du bli hungrig? Vill du ha våfflor? Inte nu. Inte nu? Snart. Okej. Det är så roligt bara för att som sagt, Ida var ju planerad att sova över. Det är skillnad från den andra där borta. Ja. Nej men Ian i alla fall skulle sova över idag för att han vi är barnvakter igår till idag. Och alltså han somnade i soffan. Så vi bar in honom, jag och Kajsa, igår kväll. Så att han har sovit alltså där inne. Och han har sovit som en stock. Och jag trodde att ni har sovit. Så jag har somnat om varje gång jag vaknat till. För de har varit knäpptysta i hela lägenheten. Och så skrev jag bara till Kajsa, för jag hörde att någon hosta typ. Jag bara, är det du eller Ian som är vaken? Hon bara, båda. Jag bara, men prata med varandra. Får ni äta er nära, sätt på tvn. Ja herregud. Så jag tänkte, jag har ju trott att ni har sovit. För ni har verkligen hållit käften. Vi vågar inte väcka er bara. Nej, det är att ni inte vågar väcka mig, eller hur? Jag känner. Då kände jag så här, nej, jag är tyst hellre. Än att den där ska vakna. Så fort Ian har öppnat munnen så har du bara, nej. Åh herregud. Men välkommen till en ny jävla vlogg. Idag är det ledig dag. Så idag ska vi börja den här fantastiska dagen. Eftersom vi har Ian till lära att ha här. Så ska vi börja den här dagen med våfflor. Så jag tänker att det är det vi gör. För nu har vi slängt in, vi tvättade i natt, en mörk tvätt. Och faktiskt, jag och Kajsa rensade typ hela lägenheten. Alltså vi var så duktiga. Det var fan helt sjukt. Nej, Så alltså, där klockan 12 på natten. ja, typ 12 på natten. Alltså det här var roliga. Igår kväll så var vi då barnvakter, så vi gjorde inget speciellt. Så Kajsa skriver till mig och bara, vad ska ni göra ikväll? Jag bara, ja, vi ska vara med barnen och äta hamburgare och bara vara hemma. Jag kommer, jag bara, alltså du är singel och typ 22 år. Men absolut. Men det är jättemysigt, jag blir jätteglad. Men så Kajsa och jag rensade i alla fall 12 på natten. Det är klockan 2 i natt. Det var ju 2 i natt. Vi rensade allt. Alltså hela det här rummet har rensats nu på grejer. Det är därför det står massa selfie-kassar. Och vi slängde in en tvätt mitt på natten. Och den tog jag liksom upp nu. Och nu slängde jag in nästa tvätt. Men jag ska visa er en grej. Vi har nu beslutat i alla fall att ha kvar det här rummet som ett sovrum. För precis som ni många beskrev så kommer vi nyttja säkert det här rummet ganska mycket liksom. Om det till exempel blir så att vi får en kolikbebis eller att vi bara liksom så här, att man behöver sova ostört liksom någon natt. Till exempel John ska upp och jobba, då behöver han sova här. Eller att jag, när jag har slutat amma, att jag behöver sova ostört och sover jag här. Det kommer vara mer värt för oss än att ha en spjälsäng här som bebisen ändå inte kommer sova i. Just nu i alla fall. Så vi tänker det att vi behåller den här sängen så länge vi kan det. För att det kommer underlätta för oss. Och sen här då kommer vi bygga ett skrivbord. För då kan John sitta och jobba här. För det är lite jobbigt tycker jag när John jobbar hemma. Att han sitter ju alltid i köket. Och då måste man alltid vara tyst och liksom så. Och det funkar, men du vet med bebisen. Det kommer vara så svårt för mig att bara säga, vi kan inte vara i köket för att vi ska vara tysta. Och jag menar så stort bor vi inte. Så då är det bättre att han kan vara här inne. Alltså stänga om sig.
Och sen liksom så vet jag att då har vi resten av lägenheten att kunna vara i. Så jag ska bygga i alla fall ett skrivbord här. Och sen tänkte jag typ här att man tar kanske en bokhylla eller någonting. Så man kan typ ställa bort hennes leksaker och allting. Och här är fortfarande den här layered mattan i oatmeal-färg. Nej, är det oatmeal? Jo, jag tror det. Ja, men ni ser, den är typ så här grå, beige-aktig. Skitfin är den. Men den blir lite för mörk hos oss. Och den 250 gånger 350 meter kostar typ nypris 11 eller 14. Den säljer jag. Så om ni vill köpa den så får ni bara säga till. Annars kommer jag bära ner den i förrådet och typ ha den i nästa lägenhet. När det nu blir. Ja, ni fattar. Men jag tror det blir bra faktiskt. Jag tänker att vi börjar så. Nu skit i allt annat. Vi börjar med våfflor. Men jo, en grej jag ska säga innan. Det var så många av er som frågade mig vart den här BH:n var ifrån. Och den är från Intimissimi. Och lika så denna BH är också från Intimissimi. Alltså mina tuttar är så enorma just nu. Och den här är också från Intimissimi faktiskt. Så då vet ni det. För jag blev nerbombad om den BH:n i förra vloggen. Men nu börjar vi med våfflor. Jag tror ändå att Ian börjar bli hungrig. Så vi sätter igång med det. Men det enda problemet är att pappan i huset, John, har inte vaknat än. Men det är ju inte jätteförvånande. Han är ju 14. Ja, vi börjar med våfflorna. Sen väcker vi honom helt enkelt. Det är så det får bli. Så, nu har jag smörjt in mig också. Herregud, jag säger att jag ska göra våfflor hela tiden. Nu har det gått en timme till. Men jag känner bara att jag vill bara smörja in mig. Känner mig återfuktad. Och nu ska jag börja med våfflor. Och vi kör självklart en sån här våffelmix. Sån mamma är jag inte som gör smeten från grunden. Men så grym är jag inte. Plus att våffelmixer är oftast pissgoda. Nu har inte jag smakat just den här. Jag brukar äta den här Ekströms frasiga våfflor. Men den tror jag inte vi har hemma. Vi kan kolla det. Men sen har vi köpt massa färska bär. Vi har grädde, vi har sylt. Så där blir det lite kalasfrukost för dig, Kajsa. Det blir perfekt. Men du hade väl planerat det också? Ska jag sitta här och vänta oss? Vad sa du? Ska jag sitta här och vänta oss? Fixar du eller? Ja, men precis. Ja. Det kan jag göra. Bra. Toppen. Jag sa igår till John, jag bara, du är en liten parasit i mitt liv, John. Och till Kajsa säger jag, du är en fästing. Kan jag få ut någonting av det här? Nej, av dig får jag ju faktiskt ut en del. Men John däremot. Ja, får inte ut någonting faktiskt. Jag tror faktiskt. Ja, alltså jag vet inte om det finns mycket att prata om faktiskt. Nej. Usch. Det är så pass. Ja, fy fan. Har vi frasiga våfflor hemma, Kajsa? Det är liksom frågan här nu. Eller ska vi bara testa dem där? Jag tror att de där är dunder. Tror du? Ja. Ja, men vi testar dem då. Vad behövs det? Du tror att de är dunder, Klara? Jag börjar prata som både mig och John här nu. Dunder. Men vad fan, det här är dunder, Klara. Vad behövs? Vatten och smör. Ja, smör har jag absolut. Vatten är lite mer tveksamt. Smör har vi. Och sen vatten. Och sen, ja, vi kör igång. So I found myself in tears. Every day was filled with fear. When you feel you wanted more, and suddenly you're on the floor. And I left my heart with you. There is nothing else to do. I would like to have it back. It's broken and far from intact. And as dangerous as it is, we couldn't wait for the first kiss. Here comes the complications, and now we're slowly fading. I know what's on your mind, but now it's time to move on.
Kajsa? Jag kommer på, jag kan fan inte duka till min pojkvän. Pappan i huset. Herren på täppan. Det är ju som att han inte är här eftersom han sover så jävla. Ja, han sover ju. Då får man fan, vet du vad, då missar man. Ja. Så tycker jag. Då dukar jag bara för 3. Ja. Så får det bli. Nu sätter jag ner foten. Fisen! Kom så kommer jag första våfflan redo. Du kan äta den om du var jättehungrig. Not all said and done, and we cannot really run. We're not stuck and we're not free. I wonder if we'll ever be. And as dangerous as it is, we couldn't wait for the first kiss. Sak. Du kommer aldrig hitta en tjej som gör våfflor åt dig, inte väcker dig på morgonen, låter dig sova ut och som sen serverar det här trots att du bara kollar ner i mobilen. Jag tror inte du pratar med mig. Vad går du där? Tusen tack. En matvåffla. Oj. Du, vad säger man? Tusen tack. Nej, något annat vill jag ha. Va? Wifi. Jag älskar dig. Något annat vill jag ha. Jag älskar dig. Något mer? Du är bäst. Något mer? Världens bästa. Vad sa du? Världens bästa. Vad sa du? Världens bästa finns ingen som du. Nej, precis. Du är med? Nej, det är okej. Nu har vi alla vaknat till liv igen. Alltså vi alla fick så här matkoma efter våfflorna. Så John la sig typ och sov, jag la mig typ och sov, Kajsa la sig och sov och Ian också. Men nu är vi på benen igen. För nu ska Ian gå och klippa sig. Och jag har hittat en frisör i Hornstull som jag tror ska vara bra. Så vi ber oss ditåt. Det är så jävla vidrigt väder. Alltså, att det kommer snö nu i slutet av mars är fan inte okej. Slutet av mars, det är fan april. Det är för fan april. Nej men alltså det här, nej. Alltså det här är typ inte okej längre. Jag vill ha vår nu, snälla rara. Nej, så jag går här nu i mina pyjamasbyxor på väg mot bilen. För John ska skjutsa oss till frisörsalongen. Och sen ska Ian åka hemåt. Nu är barnvaktandet slut. Men ikväll så tror jag bara jag och John ska ta det lugnt hemma. Alltså jag är så seg idag. Jättetrött, jätteseg, så det ska bara bli skönt att bara ta det lugnt. Men innan det, frisör. Så, Lisa, känner du dig redo? Eller öppna den igen. Alltså gör det så. Så, jättebra. Hej! Ja, men där. Jag är alldeles strax klar. Ja, ingen stress. Ingen stress. Vi slår oss ner här. Det blir jättebra. Hur tycker du vi ska säga nu att du vill ha håret? Du får säga. Ja, men hur vill du få säga till mig då? Kort, här. Dit? Ja. Men samma frisyr, eller? Ja. Exakt samma frisyr? Ja. Så ingen säger fade och så? Nej. Nej. Utan bara kortare? Ja. Typ så? Bra. Det blir bra. Då blir vi av med alla tover och allting. Så jag tror att det här kommer bli jättebra. Känns det okej? Var man också borsta? Lite kanske. Men du, kolla på mig. Var inte orolig. Ja, kom det igen. Ja, kom då. Så. Ja. Just det. Ska vi sätta det där? Toppen.
Kommer du upp här? Hoppa upp. Inte lätt. Nej, det är inte lätt. Jag lägger på den här så ska du Ja. skydda dina kläder. Jättefin. Sen tänk när vi klipper upp. Ja, exakt. Ser du? Känns det bra? Det är inte för kort. Okej. Han blev ju så fin. Men kommer du ihåg när man var liten och var hos frisören? Och då kände man verkligen så här. Jättefint. Ja, mamma sa Jättefint. Kan jag bara få gå hem Vill nu? jag ha kortare? Mamma sa Nej. inte fan vet väl jag. Nej, men jag var ju snarare så här. Jag kände mig alltid ful när frissan skulle styla mitt hår. Ja. För de stylar ju inte som man vill. Nej. Och du vet, och jag kunde bara känna att Ian kände nog så här. Det är inte så här jag vill styla mitt hår. Nej. Men Är det bra? Jättebra. jättebra. Man sitter där liksom som på en spy. Men jag måste bara säga så här, det här stället och den här tjejen som klippte Ian, hon var helt otrolig. Så gullig, så bra med barn vill jag också säga. Och jätteduktig. Så kan varmt rekommendera, inget samarbete, vi betalar. Jag köpte även med shampoo, balsam, lockkräm och en nattmössa till Ian. Så det blir jättebra. Nu ska vi faktiskt åka och lämna Ian hemma hos mamma. Och sen ska vi bege oss hemåt igen helt enkelt. För jag ska faktiskt rensa i badrumsskåpet. Jag bara fortsätter fixa lite hemma. Tvätten tog jag upp innan vi åkte, sängkläderna och allting. Och sen så behöver vi bädda om och allt. Ja men ni hör ju, vi har så mycket att göra. Så vi lämnar av Ian och sen åker vi hemåt. Så jag lovade ju Ian, kom jag på sen. Han hade ju inte glömt det, jag hade glömt det. Jag lovade ju att han skulle få Pokémon-kort. För att vi skulle gå till frisören och klippa oss. Så nu sprang han och Kajsa bara in här i Liljeholmen för att köpa det innan vi kör hem honom. Och sen sa jag också, jag bara, vem fan vill inte ha donken? Och alla svarade ja. Så de ska även hämta det. Jag tror faktiskt att de kommer nu. Jo, det ser ut som att, där kommer de. Hallå snygging. Blev det några bra kort? Ja, den här. Får jag se? Det är ett specialkort. Jaha, vad bra. Vad bra älskling. Och du kommer med donken. Ja, men det är ju toppen det här hörni. Det här blir underbart. Det här blir underbart hörni. Och Ian, hur känns det med håret? En uppdatering. Bra. Känns det okej nu med frisyren? Ja. Jag tycker du blev så snygg faktiskt. Jättefint blev det. Ja, langa hamburgaren här. Jag är jävligt hungrig. Langa hela menyn. Ja. Cheddardippen, pommesen. Det blev ett jävla liv med de där gurkorna. Nej, vart ett liv. Nej då, men hon försökte verkligen. Här kommer din Nina. Jag kan säga så här. Jag beställer alltid från McDonald's McVegan. Och så säger jag alltid extra gurka. Och då säger de alltid så här. Och jag bara, jag menar inte 2 extra. Jag menar gärna totalt 20 stycken packade på min jävla burgare. Så man måste säga till. Så jag skrev till Kajsa, jag bara, 20 stycken, säg exakt så. Då ska vi se, nu är det upp till bevis. Ja men det här tycker jag blev strålande Kajsa. Jättebra, ja. Eftersom bilen är ny och så här vet du. Ja men precis, det här blir toppen. Behöver du hjälp? Jag tog chicken nuggets. Gott. Här har du lite servetter i dem. Ja. Var rädd om bilen nu. Ja, jag tror att det är bäst så. Och fy fan vad gott. Får du lov att vara en servett? Ja. Var det pommes allt då? Ja. Vill du ha dem? Nej, inte Ja nu. men typ alltså. Det är så pass. Dipsås. Kolla alltså gurkorna. Perfekt. Ian, hade du din dipsås där i? Japp. Så nu är jag hemma igen och tror ni inte att nu när Ian är avlämnad, jag kommer hem, jag ser ju att han har glömt sin iPad.
Varför blir det alltid så här? Varför har ingen koll? Jag har ingen koll, han har ingen koll. Man kanske inte kan förvänta sig det av en 8-åring, men jag borde ju ha koll. Men skit i iPaden, vet ni vad som precis kom hem till mig? Alltså du vet, nu är jag i himmelriket på ett helt annat sätt. Kommer ni ihåg de här klubborna jag har pratat om? De blåa och hallonlakritsklubborna. Kolla vad som precis knackade på dörren. Nej men alltså 5 kilo blåa klubbor. Alltså förstår ni det här? Alltså 5 kilo är det här blåa klubbor. Och sen massa påsar av hallonlakritsklubborna. Nej men alltså jag är i himmelriket nu. Nej alltså jag är i himmelriket. 5 kilo blåa klubbor. Alltså nej men alltså det här är helt jävla otroligt. Det här är the perks of being an influencer. Heter det perks? Ja jag fattar. Ni vet nu har jag så många blåa klubbor att nu kan jag vara generös. Nu kan jag till och med bjuda över någon och säga vill du ha en blå klubba? Absolut, jag bjuder. Annars hade jag varit såhär, nej men kan du ta en orange istället? För man bjuder inte på en blå. Det gör man bara inte. Kan vi prata om en till grej? Alltså jag måste bara öppna mig och vara brutalt jävla ärlig med er. Jag hör ju, alltså ni får inte tycka att jag är en hemsk människa nu. Det här är bara mänskliga jävla tankar. Alltså ni måste förstå att jag är nog den minst ytliga i denna branschen, måste jag nog ändå säga. För att jag är alltid osminkad, jag går runt i mina fjortisbyxor som är helt noppriga. Jag skiter verkligen i när det kommer till utseende. Sen trivs jag också med att vara snygg och allting, det är inte det. Men jag är verkligen obrydd om hur man ser ut liksom. Men det är ändå mänskliga tankar, så ni måste bara så här, lyssna på mig nu. Jag och John har ändå varit så här, undrar hur hon kommer se ut. Man vet ju aldrig om det här genlotteriet. Alltså om vi utgår från hur jag såg ut när jag var liten, så var det inte jättevackert. men återigen, jag vill också bara innan alla börjar liksom bara, men så där kan man inte säga. Då vill jag bara säga det att oavsett hur min dotter ser ut så älskar jag henne oavsett. Det viktigaste för mig är att hon är frisk, att hon mår bra, och det är det enda som är viktigt. Det här är bara ytliga saker när man har tid över och kan tänka på det här. Bara lyxen att ens kunna tänka på det här. För mig är det viktigt att hon är frisk och att hon mår bra. Sen skiter jag i resten. Om hon har en liten näsa, stora ögon, små ögon, blå ögon, bruna ögon, det skiter jag egentligen i. Men det är bara roligt hur man kan prata att så här, undrar om hon kommer vara fin eller ful. Nej men förstår ni vad jag menar? Alltså så här, när hon väl kommer ut, du vet när jag har pratat med folk och bara så här, men tyckte du att din bebis var söt när hon kom ut? Och vissa är ju verkligen, du vet så här, bara, alltså hon var så fin. och sen är vissa andra de bara, nej alltså hon var jätteful när hon kom ut ur min fitta. Ni förstår vad jag menar. Och sen tror jag, alla bebisar är så mosade att så här, ingen är jättesöt när de kommer ut. För det kan vara ett konhuvud eller det kan vara mosat och så här. De har legat där och bakat i 9 månader, så det är inte så konstigt. Men jag tänker ändå att jag kommer kunna vara brutalt ärlig och bara så här, kolla på John och bara, ja, hon är ingen 10 om vi säger så. Är inte det helt normalt att tänka så eller? Men då är ju liksom så här, alltså, sen vill jag återigen bara gå tillbaka innan ni ska börja igen. Säga så här, återigen hur hon än ser ut. Jag kommer älska henne oavsett. Så det här är egentligen oviktigt. Men det är bara roliga tankar. Att det är så här. Eller kommer man bli blind som förälder, som många säger och bara, jo du kommer tycka att ditt barn är det sötaste och finaste som finns. Är det så? Men jag tänker ju någonstans så här, men jag måste väl någonstans ändå veta vad jag tycker är ett fint och ett fult barn. Alltså låt oss vara ärliga. Eller? Alltså det tar väl för fan inte ifrån. Alltså jag var inget liksom så här, om man ska gå inom de här idealen, fint barn. Jag var inte direkt söt. Alltså jag var verkligen inte det. Men jag har alltid haft personlighet, vilket har räddat mig i hela mitt liv. Men så här, jag var inte den här liksom så här söta lilla flickan som alla var så, åh vilket fint barn. Det har jag aldrig varit, aldrig. Inte nu heller. Förstår ni? Ni sitter ju fortfarande och tänker så här, det är bra att hon har personlighet i alla fall. För hon är ju ingen 10 om man säger så. Nej men ni fattar vad jag menar. Ja, det här är mina mörkaste, ärligaste tankar. Men det är väl ändå okej att tänka så här eller? Vi alla har väl varit här och tänkt så här. Det måste för fan vara okej. Jag tänker det i alla fall. Vad tänker ni? Ni som är gravida. Tänker inte ni så här, undrar hur vårt barn ser ut? Det stämmer också säga. Det här menar jag mellan oss två. Jag skulle aldrig någonsin få mitt barn att känna det här. Aldrig, men det hoppas jag. Jag hoppas ni känner mig så väl att det skulle jag aldrig göra. Och återigen, jag skiter i hur hennes ögonbryn ser ut. Eller hur hennes kinder ser ut. I don't care. Men man kan väl ändå prata om det. Är det så jävla tabu att bara prata om det?
Trots att det är ytligt så kan man väl för fan prata om det. Sen vill jag också säga det här. Att det kan låta väldigt så här rått och väldigt kallt. Att bara så här, ett fint och ett fult barn. Det finns inga ideal i barn. Och det finns inga fula barn. Och det finns inte de facken för barn. Det vill jag verkligen att ni ska förstå. Att så här, det är inte så jag menar. Jag menar bara allmänt. När man kan vara rå mellan mig och min partner. Att vi kan prata om det. Snälla. Alltså det måste man väl fan kunna göra. Jag har flera vänner som verkligen har varit så här. Nej, alltså mitt barn var inte fint när den kom ut. Alltså, det är väl klart att man kan prata om det. Varför ska vi vara så jävla PK hela tiden? Bara, jo, mitt barn är det finaste som finns. Man bara, fast jag ser ju att den är ju inte det finaste som finns. Men det är helt okej. Men ni fattar vad jag menar. Ja, skitsamma. Jag kan inte prata mer om det här. Men det är bara lite intressant. För att jag tycker ingen pratar riktigt om det. Men jag har en till grej som jag behöver prata mer om. Och ni får inte döma mig nu heller. Men jag behöver verkligen få prata mer om det här. Nu är jag i vecka 33. Och så här, jag går här med min mage. Vi connectar. Vi pillar på varandra. Hon sparkar tillbaka. Och det är ju jättevackert och helt fantastiskt att känna den connection man känner med sitt barn liksom. Men jag känner inte den där connection som många pratar om. Och bara så här, oh my god, det är mitt barn. Jag gör allt för det här barnet. Det är det bästa som har hänt mig. Alltså jag känner inte det än. Och jag är en varm person. Jag älskar barn. Jag längtar efter mitt barn. Det finns ingenting som så här. Jag längtar efter mer än mitt barn, givetvis. Men jag känner fortfarande typ skuldkänslor för att inte känna den här connection med henne. Typ att sitta och prata lite med magen. Eller pilla mycket på magen. Utan hon är liksom inte riktigt delaktig i våra liven på det sättet. Utan det är mer så här, oj nu sparkar hon. Men sen pratar jag ju om vidare. Alltså, eller förstår ni vad jag menar? Och det har fått mig att ha så här lite skuldkänslor typ. Alltså bara. För att jag märker på vissa att det, när folk skriver till mig och ni är gravida och ni verkar ha sån jävla connection. Och bara så här, oh my god, jag sitter och räknar ner varenda dag nu och det är det enda jag tänker på. Jag är så här, fan varför tänker inte jag så? Eller liksom, återigen, jag längtar också efter mitt barn givetvis. Och jag längtar efter att bli mamma, det har jag gjort i hela mitt liv. Men det är fortfarande inte den här liksom connection som alla, eller inte alla, men som många pratar om. Och jag vill bara veta, hur känner ni? För att jag är bara rädd, är jag konstig som inte känner det? Jag har inte det här starka bandet än. För att hon är inte här än och jag har inte träffat henne. Hon har inte träffat mig. Vi har bara liksom varit i samma kropp. Och det är ju jättemycket att vi har varit i samma kropp. Så varför känner jag inte mer den här connectionen som jag kanske bör känna eller ska känna? Mer än att det är någon i min mage just nu. Men jag vet inget om den här personen. Så jag vet inte riktigt hur jag ska agera eller hur jag ska känna. Förstår ni vad jag menar? Det är så här, jag tycker typ det är liksom jobbigt att prata om. För jag känner mig typ liksom dålig när jag pratar om det här. Jag vill nästan inte erkänna det liksom. Men det är så jag känner. Ja, jag vet inte. Jag tycker typ det är lite jobbigt faktiskt. Ja. Men det där är väl också okej att det får växa fram. Tänker jag. Det är väl, så här, det är väl inte så konstigt. Jag vet inte. Ni får hjälpa mig nu. Jag tycker det här är lite jobbigt att prata om faktiskt. Jag tycker verkligen det. Jag borde kanske inte ens ta upp det här. Men samtidigt känner jag att det kanske är fler som känner så här som mig. Och så går vi här och känner oss lite dåliga typ. Hur som helst, ni får jättegärna skriva om ni har liknande känslor eller varit med om liknande innan ni har fått barn, eller om ni nu går i gravida och känner samma tankar, eller ja, allting är uppskattat, så vi kan bara dela det här med varandra. Det hade varit skönt faktiskt. Nu ska jag faktiskt börja laga lite mat här snart igen, trots att jag nyss åt donken. Men John är snart hemma och vi ska göra lite mysmiddag. Vi ska se nya Beck-filmen, jag har faktiskt inte sett den än. Så det ska vi se. Och sen ska vi bara ha myskväll. Och idag ska jag fan laga min räkgryta. Den är fan skitgod. Men jag tror att jag har lagat den på YouTube. Jag har för mig att jag har lagat den. I så fall är den het räkgryta. Jag tror fan jag har lagt ut den i alla fall. Om jag har gjort det så kommer min klippare klippa in thumbnailen här, tänker jag. För att jag kan inte komma på nu om jag har gjort det. Men om jag har gjort det så kommer den här, och då är det bara att ni söker på den bloggen. Så hur som helst, jag tänkte faktiskt passa på att säga hej då till er. Vi ses snart igen. Glöm inte att jag älskar, glöm inte att jag dör för er. Och ja, allt är vanligt helt enkelt. Vi ses snart.